idag ska jag snacka om bildkvalitet i mammografi. Och den bildkvaliteten jag ska snacka om idag, den går då i förhåll till det med positionering. Man har tagit ett bild av kvinna och man måste då evaluera, är bildet gott nog eller är nödt att ta ett nytt bild? I tillägg så har vi ju teknisk bildkvalitet i mammografi, som då går på om utstyret fungerar som det ska, om det är något gäll med detektorn, om den automatiska exponeringskontrollen fungerar som ni ska och om det är några artefakter i bilden. Och den här typen av bildkvaliteten, den testas hyppigt i mammografi genom kvalitetskontroller. Men det vi ska se på idag är då bildkvalitet i förhåll till positionering. Så nu har du haft en kvinna på labb. Du har tagit 4 bilder av kvinnan och du måste nu ta en avgörelse. Ska du ta någon av bilderna om igen eller ska du sända hem kvinnan? Då är det viktigt att du som radiograf ser på bilden och kan klara och evaluera, är bilden god nog eller ska jag ta nya bilder? Är hela bröstet gott framställt? Är det symmetri i de bilderna jag har tagit? Är det någon bevägelse eller oskarphet i bilden? Är den hudfolla? Och det här, det är viktigt att radiografen vet vad som är ett gott bilde i mammografi. Och bildkvalitet i mammografi, det är så otroligt viktigt så att radiologen kan klara att detektera små lesioner i bröstet. Därför har det blivit utvecklat olika bildkvalitetskriterier. De här kriterierna kan variera lite mellan land och också inad i ett land. Men de bildkvalitetskriterierna som jag tar utgångspunkt i nu, det är de som står i The Right Focus, en positioneringsmanual ifrån Nederland. Då har vi någon generella kriterier som gäller för både CC och MLO-projektion. Och så har vi tillägg någon egna kriterier till var av de projektionerna. De generella kriterierna för CC och MLO inkluderar att hela bröstet ska vara avbildat. Då ska du klara att se hur bröstet är inne och allt bröstvävet ska vara inkluderat. Och i tillägg så är det kun bröstvävet som ska vara inkluderat. Du ska inte ha med någon hake, du ska inte ha med någon hår från kvinnan. Och akkurat det med hår är faktiskt väldigt viktigt, för om du får med någon hår i lysfältet så kan det faktiskt visas på bilden. Så håret må bort. Det ska vara symmetri mellan bilderna du har tagit. Vänstre MLO-bilde ska vara likt som högre MLO-bilde. Man ska klara att få mamillen i profil, alltså bröstvårta. Det ska vara som en skygge på utsidan av bröstet, att det inte ligger gömt in bland fettvävet eller kärtelvävet. Det ska vara inte vara någon hudfolla i bilden och i vart fall inte hudfolla som ligger och överskygger relevant anatomi i bröstet. Bröstet ska vara påfört kompression så att bröstvävet är gott spritt och så att inte man har någon bevegelsesuskarphet i bildet. I tillägg så är det viktigt att man har markör i bildet som visar vilken kvinna det är, när bildet är tagit och inte minst vilket bilde det är, om det är högre eller vänster bröst, om det är CC eller MLO-projektion. I tillägg så är det viktigt att checka för artefakter. Själv om man har kontinuerlig kvalitetskontroll i mammografi så är det viktigt att man ser på bildet att det inte är några artefakter i bildet. Så det var då de generella bildkvalitetskriterierna som gäller för både CC och MLO-projektion. Och så har vi någon då som gäller för bara CC-projektion. Och det är att man ska ha med hela medialsidan och så mycket som möjligt av lateralsidan av bröstet. I tillägg så ska man pröva att få fram pectoralis major, den vita delen bak här i bröstet. Det kan vara väldigt vanskeligt, särskilt i CC-projektion, men helst ska man pröva att få med pectoralis major för det visar att man har tagit med hela bröstet i bilden. De egna kriterierna som vi har för MLO, det är då att pectoralis major, den vita bak här, den ska vara tillräckligt vid här uppe. Och i tillägg till att pectoralis major ska vara synlig ned till mamillenivå, alltså ned till bröstvårta.
Og det kan man da tenke seg, hvis man tenker et strek her ifra nedre delen av pectoralis baktil, og tegner et strek fram til mamillen, at de da skal være på samme nivå med hverandre. I tillegg så er det viktig at man har med den submammære vinkelen ned her. Det er den da som viser at man virkelig har fått med hele brystet. En måte for å se om man har fått med hele brystvevet i CC-projeksjon, er at man kan måle, gjøre målinger ved hjelp av PNL, posterior nipple line. Det man gjør da, er at man tegner et strek ifra mamillen og bak til pectoralismuskelen. Og så sammenligner man da avstanden man får i CC-bildet med avstanden man får i MLO-bildet. Og den avstanden bør ikke være mer enn pluss minus 1 cm. Så da tenkte jeg at vi kunne ta og evaluere et CC-bilde sammen. Her har vi da to CC-bilder, et av høyre og et av venstre bryst. Har vi fått med hele brystet? Jo, jeg synes vi har fått med hele brystet. Vi har også fått med pectoralis major, så det er et godt tegn. Er det symmetri i bildene? Jo, det er bra symmetri i bildene. Nå er det her tatt et bilde av et bilde, som da gjør at det ser kanskje litt rart ut, men de er symmetriske. Mamillen er i profil, det ser vi her. For den ligger da på utsiden av brystet, så man kan tenke seg som det som en skygge, sammenlignet med hvis at mamillen ligger inn i kjerteløvet eller inn i fettvevet. Ser ingen hudfolder i bildet? Brystet er godt komprimert. Du ser det at du ser at strukturer i brystet er spredt utover, som da tyder på god kompresjon. Ser ingen artefakter i bildet? Ja, dette bildet har jo ingen markør, men det er jo fordi at dette bildet er et eksempelbilde fra den boka som jeg refererte til tidligere. Så i forhold til de spesielle kriteriene for CC, så ser vi at vi har med hele medialsiden, og også mest mulig av lateralsiden. Og pectoralis major er med i bildet. Så kan vi gjøre det samme for et MLO-bilde. De ser vi her. Høyre og venstre bryst i MLO-projeksjon. Hele brystet er avbildet. Det er symmetri mellom bildene. Mamillen er igjen i profil. Vi ser ingen hudfolder i bildet. Vi ser at brystet er godt komprimert. Vi ser ingen artefakter i bildet. Og samme da, som på CC-bildet i forhold til det med markør. Vi ser pectoralis major er veldig vid, så det er bra. Og pectoralis major er i hvert fall cirka ned til mamillenivå. Og den submammære vinkelen helt nederst der er også inkludert. Så her ser vi da hvor viktig posisjonering er for bildekvaliteten i mammografi. Det er veldig viktig. Men en ting med de her kriteriene er at de kan jo være ganske så subjektiv. Jeg og du kan se på det samme bildet og synes forskjellig i forhold til bildekvaliteten. Og det er det som kalles for inter-reader variability. Hvis at jeg ser på bildet i dag, og så synes at det er godt, og så ser på det samme bildet om en måned, så kan jeg at jeg er uenig med meg selv i forhold til om bildet er godt eller ikke. Og det er det som kalles for intra-reader variability. En annen ting er jo det om bildet er godt nok for en diagnose. Det kan jo være at en radiolog klarer å stille en diagnose, selv om ikke alle bildekriteriene er oppfylt. På noen kvinner er det kanskje ikke mulig å oppfylle alle bildekriteriene. For eksempel, noen kvinner får man kanskje aldri til å fremstille pectoralis major i CC-projeksjon. Men det som er viktig er at du som radiograf innen mammografi kjenner til de her bildekvalitetskriteriene, sånn at man kan justere posisjoneringen for å optimalisere bildekvaliteten. Det å gjøre endringer i posisjoneringen
for å oppfylle billedkvalitetskriteriene. For billedkvalitet særdeles viktig i mammografi.